som alltid tackar, och då kör vi en ny episod på Nybörjare på X-Play. Så ja, och vi är tillbaka här med Danny igen. Bertil. Och som sagt, Bertil. Gud, jag glömde alltid bort. Bertil! Så vi hade börjat på göra formen. Sorry. Så jag hade tänkt, jag har en ganska bra idé faktiskt. Så jag, vi? Ja, men jag på farmen. Ja, men vi har en bra idé. Ja, du har en bra idé på huset, fast jag har en bra idé på farmen. Ja, men du, vänta, ska vi ha en farm så ska den inte, eller? Va? Va? Ska vi göra ett hus, kan inte huset, kan inte ha en farm i huset? Nej, men alltså, vi gör typ ett höghus här bara. Ja, jo, vi gör det. Och så gör vi flera våningar typ. Ja, vi gör det, och sen till slut så flyttar vi upp typ så här typ formen på taket eller något sånt där. Ja. Okay, jo, och så har vi typ så här vatten rinnande på sidorna. Ja. Från farmen högst upp, är fan cool. Okej, fast jag fick en idé här, så 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Okej, så det här är mitten. Bara för att det ska vara snyggt så gör vi så här. Så fyll allt det här med eller vänta, just det. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 1 1 1. Okej, det är samma sak här, så på den här. Oj, det blir ju ingången också. Gud. Ja, då. Det var, precis det var... säga det. Okej, för ni vet vilken sång jag spelar på här nu. Är det tyst? Jag ska bara höja ljudet. Nej, vänta. Nej, fan, jag fel så hårt. Jag syns inte i, nej, syns inte i den sången. Jag tyckte det är typ så här. Alltså, i alla fall, så jag behöver mer dirt. Vilket jag antar att vi ganska mycket har. Vi har jättemycket. Ja. Ganska mycket har, vilket bra grammatik där, eller hur? Mm. Och samma sak där, vilket bra grammatik, det var jättebra grammatik. Vi flyttar den där återsourcen typ till mitten här. Mm. Så vi gör. Så här. Oj. Där. Och sen kan du fylla allt det här ändå. Ja, så tar vi typ lilypads. Nej, varför ingången här? Ingången för typ, eller typ läderna får typ vara här borta. Men nu fyll, vi kan bara åka under vattnet. Okej. Okay. Alltså, hur fyllde du? Man bara, woohoo. Här, ge mig bucketen. Men det här är perfekta jobbet för mig, jag är proffskola. Wow. Wow. Oj. Ja. Ta bort det här eländet. Oj. Kolla hur du laggar, eller? Ja, what? Så, det laggar ju korv. Va? Det laggar korv. Gör det. Du får komma ut med din pickaxe och ta sönder den här släben. Men är det här 4 blocks? Sa du? Är det här 4 blocks? 4 blocks. Ja, så vattnet räcker. 1, 2, 3, 4. Fast det är ju 6 blocks, vad är det för fel på dig? Och då? Är det 6 blocks? Ja. Men så är det inte i. Det är, men visst. Kolla här. Då måste vi ha en water source ända hit bort så att det blir. Nej, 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 vad gör du? Nej, ta bort det här. Jag vet hur vi ska göra. Men först, gör vi bara så all mark blir blöt så vi ser vart det stoppar. För ibland är det mer än 4 blocks. Nej. Farming stuff. Vart är det då? Jag tror inte jag har någon sån. Men jag har tools. I min kista. Tools. Du har inga sådana där saker där. Här har jag frön, carrots. Vad ska jag behöva till det? Melon. Nej, det är dist då. Dist. Jäklar, jag hade asmycket granplantor. Så är det.
Jag har så mycket granplantor. Okej, Ifall vill du göra sån där då? Diss, för gör det själv. Jag som nybörjare ska behöva göra det där. Gör en apklättervägg. Ska vi göra en dusch? Mm-hmm. Skojskull, eller har du någon piston? Nej. Jag behöver bara en vanlig piston. En dusch? Ja. Det droppar ju ner från taket. Fan vad dåligt, det droppar ner från taket. Ska vi göra dubbeltak då eller? Nej, det får se coolt ut så. Men det, jag vill inte ha vattenskador. Jo. Vad har vi haft för ens bli skadat? Vi har inte typ något elektroniskt. Jag får fortfarande vattenskador, inte bra. Fuktskador och sånt där skit. Jag blir fukt. Varför har vi trär och i golvet här? Käften. Okej, de här blocken kommer inte bli vattnade. De här fyra. De här kan vi ha vatten rinnande från skyskraparna ner. Okej. Okay. Sådana här fyra block. Jag fick slut på den där skitet. Nej, jag vet inte vad vi gör här istället. Vadå? Oj shit, jag behöver göra ganska många. Här. Vad har hänt här? Jaha. Om du tar och blir det ban. Om du tar blir det ban. Jag är X-Street. Bra att säga det då. Det är så roligt ibland. Tog din hoe slut eller? Ja. När du gjorde det här, ja. Eller ban! Okej, så. Hur ska vi... Är det stundtid ska vi ha här? Sådär. Här får melons vara. Så, vi sätter melons här. Så vet vi att den kommer växa dit. Och så sätter vi här. Så den kommer växa hit. Det är melons. Ska vi göra melons på båda sidorna, eller? Nej, okej. Men kolla i chatten. Fall typ någon stävs det här. Kolla vad D4 Syf skriver och Alexander 050. Varför skulle en stävs se på oss? Jag vet inte. De säger att de ska banna någon bara för han tog en grej från deras plott. Lol. Det är de som invitar han. Jag är Simon Sigge. Hej Simon Sigge. Big sub. Oj. Big han försöker göra den där grejen. Så dålig han är. Nej, han är så dålig. Så dålig. Jag ska göra det fast. Alldeles Simon. Så jäkla dålig. Okej, men du, kan du typ säga gå och skaffa jättemycket sådana här kokobins eller sånt där? Eller, inte kokobins, men vad mer ska vi forma då? Pumpkin eller? Du kollar vad jag skrev. Hej! Fast du blev helt pejlad som man skitsar. Vad kan man sälja? Pumpkins? Nå. Wheat? Nå. Det finns liksom ingen speciell shop. Det är bara folk som har gjort. Okej. Okay. Då tar vi det som... Vi har. Okej, okay, så. Kan du gå och ta lite mer melon? Jag
Hej Simon Sigge, räcker. Ör. Ö. Ja, din noob. Jag kan vara schyssta där på serven då. Ja. Jag tror du ska vara snälla på den serven. Hon bara, hej, vill du dricka te med mig eller? Hej, vill du teama din lilla skitunge? Du suger. Så säger typ alla, ja. Här sätter du karottingar. Du, jag har fixat mellansitsen nu. Bra. Jo, så. Okej, okay, men ska vi bygga huset då, eller? Ja, okej. Okay. Så jag går och fixar på sidorna här med min spruce wood. Så kör vi typ samma sak här, så här. Okej. Okay. Tre upp. Tre upp på varje sida, håller du? Ja. Mm. Och så bygger vi tak då, eller? Vi bygger ett block till. Typ. Alltså, okay. Jag gör bara sådär. Nej, sådär, förlåt, mitt headset, oj. Jag ska bara gå och skaffa ax. Vi gör typ ett block till här. Ah, så där kan vara snyggt. Så, ax. Pickaxe. Har vi någon birchwood? Jag har bird sapling. Fast jag har birchwood också. Vi kan ju odla lite. Ska vi göra det? Ja, det är nog bäst. Här, jag har spruce sapling, sa jag. Bygg typ ett torn av dem. Alltså, du vet hur jag menar, va? Nej, fast jag sätter typ här. För här är typ... Jaha, jo, du menar det där. Och så fortsätter man att nej. Men du, jag vet vad vi gör då. Så här. Kolla, jag gör så här. Att det är så, så. Och så sätter de här. Så. Där. Och så gör vi en, två, en, jag har inte mer. Det här, jag har en stack. Jag kastar upp den. Okej, är du beredd? Det funkar inte. Det kommer inte funka. Vad är för tyngd? Okej, här, jag ger den. Ge mig all din dirt också. Eller ha typ en stack bara. Jag har skitmycket dirt. Ja, men jag är precis bakom mig. Gimming! Kasta ner lite. Sorry, men du här. Jag är så här bara. Så kan du gå upp från stegen. Det här är bra också, för då har vi något ställe där vi kan gå runt på när vi bygger. Jag kan bara sitta ut stegar här i en stack. Ja, jag såg det där förut. Så vi gör så här. A little pattern. Kan jag få saplings? Sa du? Kan jag få saplings? Där. Saplingor. Kom, sätt ut och så. Nej, men alltså, du sätter dem sådär. För annars kan de inte växa. Va? Det är annat med spruce. Jaha. De måste vara max två block ifrån varandra. Ni i kommentarerna som är experta på det, säg ifall det är rätt. Det är rätt. Skryt, Måns. Nej! Jag tyder ni. Så där kör vi. Här sätter vi ner. Nej, jag failar. Där. Oj, just det, jag skulle... Nej, fan. Har du lite cobblestone? Inte på mig. Okej. Okay. Okej. Okay. Sådär, och så... Okej, okay, så... Vi fortsätter det här mönstret bara rätt upp. Och så de här... Där vi har spruces sådär på sidan. Och då har vi bara i nere och högst där uppe. När vi slutar... Sen bygger vi, vad heter det? Ta dina birchwood saplings.
Ja, vi kör så här bara som en skyskrapa och så kör vi typ bara typ så här en jäkla färgade glas eller sånt. Ja, ända upp i luften. Ja. Fast här gör vi... Hur gör vi nu då? Då tror jag Simon Sigur kanske kommer sätta den. Träformen, är den bara, vad heter det? Just temporär. Det, för den är inte så här, vet så. Vi, har, så här, vi hade tänkt att typ göra en jäkla snygg farm eller shop och sånt där. Eller snygg plott så typ Simon Sigur kanske sätter en warp här. Yeah. Det är därför vi gör något så jäkla dumt. Det här. Kolla nu. Oh, parkour skills. Hacks, you know. Fly hacks. Fly hacks. Okej, okay, men ska vi typ gå och skaffa massa ord eller? Nej. Jag sticker och köper lite. Nej, onödigt. Nej. Okej, okay, hur mycket ska du köpa då? 50 000 stacks. Okay. Har någon en spruce wood shop? Den som skriver jag är korkad. Nej, men nej, jag skriver ingen. Har någon en... Har någon en wood shop? Ska lämna av mig. Sand. Thank you for letting us know. Lite nedersand. Eller så sticker jag bara till mark. Slash mark. Och så sticker jag hitta någon shoppa. Vem fan skulle sälja spruce wood? Här sålde någon spruce wood. Nu ska jag. Jag är lite dörrar. Vad ska dörrarna vara för färg? Du. Dörrar. Just, nej, vänta. Jag köper, nej, just det. Vi kan inte göra någon färg. Det är inte 1.8. Ja. Ska jag bara lite dörrar. Det är någon som har en kista där det står OP-saker. Okej. Okay. Fast det är normalt. Det hade inte gått så bra för han ifall han körde factions, kan jag säga. OP-staff. Man ska alltid lura när man kör faction så här, skriver så här OP-staff, fast där är de så här dåliga dirt-sakerna. Och så har man gömt det någonstans. Ja. Hey! Easy shop epic. Det finns en grej! Det finns en grej! Det går att köpa en wood! Nej, det går att köpa 3 wood för 2 spänn. What? Är det billigt? Denna shoppen är slut på lag. Fan vad röten. Det är en jättestor byggnad. Och så är det bara en kista med en liten trä. Fan vad sämst. Du skulle varit här. Oh, här är en kopp. Redstone. Alltså du, jag går på och köper hugga massa saker. Men vi kommer tillbaka snart då när vi har huggit massa trä. Ja. Okej, så köpt. Ja. Snart tillbaka. Brum, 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 brum. Jag här glider kingen in. Åh, jag är så bäst. Yeah, mindset. What the fuck? Sådär, nu är vi tillbaka. Och vi, som ni kanske såg, att vi samlade sand också. Så här är all wood vi har skaffat. Och här är sanden plus att vi har lagt här i och smälter, fast vi behöver mer kol. Mm. Så ja, men ska vi börja att ta typ 4 stack sån här och så bygger vi bara uppåt. Vänta, bygg en stack uppåt på alla de här. Och så men alla är ojämna. Jag vet, men vi stoppar på typ på en höjd. Okej. Okay. På en y. Säg y bara. Jag vet inte, jag inte där uppe än. Alltså, titta! Vi behöver ju typ 50 000 glas i så fall. Ja, det ska vara en stor skyskrapa. Det där borde räcka. Så där. I 119. Som du står på alltså? Mm, som jag står på. Så, jag går ner till nästa. Ja, men... Åh, MLG!
videon kanske börjar dra sig till sitt slut. Jo, det tänkte jag också, att videon börjar dra sig till sitt slut, så... ska vi göra speedup när vi gör det här, eller? Nej. Jag dog. Ja, ah, just det, man tar inte fall där. Så, nej, fast vi ses i nästa video, så ifall du gillar den här videon så gilla gärna den. Och om du inte har gjort det så prenumerera, och så ses vi i nästa video. Tja då. Hejdå. Oh!